Det är ju så att ju fler människor som hamnar i låglöneyrken, desto mer är den negativa effekten på produktiviteten. Och desto fler människor som kommer in i högproduktiva yrken, desto positivare är det för produktiviteten. Och då kan man tänka sig att det är en lång- och kortsiktig effekt. Kortsiktigt så kan invandringen eller immigrationen vara en kostnad. Men om man ser det som en investering på längre sikt och investera klokt, så kan det ha mycket positiva effekter för Sverige. Ledare borde tänka folkbildande. Det är inte så helt enkelt för mannen på gatan, kvinnan på gatan, att exakt kunna se igenom en ganska komplext förhållande. Så det ligger ett stort ansvar, vill jag mena, på politiska ledare, på ledare inom näringslivet, inom fackföreningsrörelsen, att försöka att verkligen visa på hur situationen ser ut på kort och lång sikt. När vi tittar på forskningen internationellt, vi tittar på forskningen under de senaste 20 åren och kanske med viss betoning på de senaste åren, så finns det studier som pekar på att låga löner är bra och sådana som pekar på att låga löner är negativa, att det inte har någon effekt. Och när vi sammanfattar de här så säger vi att forskningen kan inte ge något stöd för det ena eller det andra påståendet, utan vi vet inte, vi behöver tränga djupare in i den frågan. All migration, om man tittar på det, är inte lönsam. Alla människor i Sverige är inte lönsamma. Migrationen kan ju ha flera olika aspekter. En viktig aspekt nu idag är att vi har krig och mycket svåra förhållanden i ett närområde till oss. Och vi har en skyldighet att hjälpa. Men tittar man på invandringen totalt sett, så talar den forskning som jag känner till och som också då finns uttryckt i IMF, Internationella valutafonden, att nästan alla länder så är det en positiv nettoeffekt. Och det också talar att, vad som talar för att det här kommer att öka, att varje kohort som kommer nu tenderar att ha en högre utbildning än den tidigare från liknande områden. Och det gör att man lättare kan gå in i en arbetsmarknad. Sen har ju Sverige ett kunskapsintensivt land. Vi har relativt få enkla jobb. Och det finns ju en diskussion om, ska vi se till att vi får flera enkla jobb, det är den ena lösningen, eller ska vi se till att de som kommer får en bra utbildning så man kan gå in i den kunskapsintensiva sektorn. Och då ser jag som forskare, ekonomisk forskare i framförallt produktivitetsforskning, att vi kommer ju ha mycket större långsiktiga fördelar av att se till att utbilda människor. Jag tror ju att demokratin i sig är en innovation som uppfanns i vår värld för ett antal år sedan. Och den är en sån innovation som ständigt kan utvecklas. Och att vi fortsätter att utveckla den innovationen tror jag är jätteviktigt. För att det är en kanske till och med ödesfråga. Och den handlar om frågor som miljöfrågor. Den handlar om att undvika spänningar mellan grupper och människor, att minska risken för krig, för terror. Och jag tror demokratin är jätteviktig i den här frågan. Och därför så tror jag att vårt förhållande till invandringen är ett... Ju bättre vi kan tackla invandringen, desto mer så kommer vi utveckla demokratin. Så vi kan vidareutveckla denna innovation.